Det är dags för krimkvarten med Hasse Aro. God morgon, Hasse. God morgon. Vad är det det kommer att handla om idag? Jag tänkte vi skulle börja med en händelse som vi alla kommer ihåg, som vi alla är berörda av. Det är ju 12 år sedan nu i oktober, sen det här fruktansvärda dubbelmordet i Linköping. Då 8-åriga Mohammad Amouri och 56-åriga Anna-Lena Svensson höggs ner på gatan på morgonen där. Och Mohammad var på väg till skolan. Det är tidig morgon då, den 19 oktober, och där han blir attackerad av en ung man. Och Anna-Lena Svensson var förmodligen vittne till det här bråket som uppstod och som slutade med att den här mannen högg ner Mohammad. Och hon försöker ingripa och blir då själv nedhuggen och dör senare också. Det här har man ju hållit på och jobbat med sedan dess. Från början så såg det ut som att det här kommer nog bli ganska lätt att klara upp. För han mördaren lämnade massor med spår, bland annat DNA, sitt eget DNA och mössa och grejer. Så att man trodde ju då att det här ska nog gå bra. Och kniven också, där hans blod fanns på också. Så han skadade sig själv i handen när han utförde det här dådet. Men 7500 förhör har man hållit. Fortfarande har man inte kommit närmare lösningen. Det här är kanske, efter Palmemordet, den största mordutredningen i Sverige någonsin. DNA hade man som sagt, och det har man ju analyserat. Och man har tidigare då gått ut med ett signalement på den här mannen. Att han skulle vara född mellan 74 och 89 då, ganska ung. En del hävdar att han kanske är född ännu senare på 90-talet. Mellanblont hår och 170 cm lång. Men de här DNA-testerna fortsätter ju. Man har ju ganska mycket att analysera. Och tekniken går framåt. Så nu har man ytterligare också kommit en bit på väg. För att nu har man också kunnat konstatera med ganska stor säkerhet att mannen hade blå ögon. Men alltså, har man fått fram alla de här uppgifterna med längd och ögonfärg och mellanblond och det där? Har man fått fram det med hjälp av DNA? Inte bara. Längd och sånt har man ju. Det är ju vittnen. Ja. Det är ju massor med vittnen som såg det här. Ja. Men däremot att han då skulle ha ett nordeuropeiskt ursprung. Mm. Och det här nu med ögonfärgen, att den är blå. Det är vad man fått fram med DNA. Och det här ögonfärgen, det är något nytt. Det är liksom ingenting som man har gjort tidigare. Jan Staff är kriminalkommissarie och den som leder då efterforskningarna efter mördaren. Och Jan är med oss här på telefon, tror jag. Det här att ni nu har fått fram att han är blåögd med all sannolikhet. Vad har det för betydelse i ert arbete? Rent krasst så kommer vi kanske inte närmare vår gärningsman, men vi får bekräftat att de vittnesuppgifter som du nyss nämnde här, att de stämmer, att vi är på rätt spår. Vi letar efter en person som har ett ganska nordiskt utseende. Det styrker vår hypotes, även om det här är forskning. Varför är det så svårt det här? Med all den tekniska bevisningen som ni har, och ändå har ni inte hittat rätt person än. Vad är det som gör det så svårt? Det har jag och utredningsgruppen frågat oss många gånger, Hasse. Och vi har, precis som du sa initialt i inslaget, alla trumf vi har på hand egentligen. Men lika förbaskat har vi inte hittat den här personen. Men vi fortsätter att kämpa och tar till alla tänkbara medel. Och det här är nu ett, att vi har vänt oss till det här forskningslaboratoriet i Rotterdam. Men hur går ni vidare nu, Jan, efter allt det som ni har gjort? Hur fortsätter man? Ja, vi fortsätter systematiskt. Vi hastar inte fram, och man kan tro efter 12 år att vi inte skulle ha någonting att göra. Men så är inte fallet. Allmänheten är väldigt behjälplig och hjälper oss med uppgifter. Så vi har fortfarande en gedigen hög att gå igenom. Okej, tack så mycket. Jag får ställa en fråga bara. Hur stor chans, alltså hur mycket tror ni själva på att ni faktiskt kommer att få fram gärningsmannen så småningom? Det är vår absoluta målsättning att vi ska hitta gärningsmannen, oaktat om han finns i Sverige, utomlands eller om han är avliden. Ja, tack så mycket, Jan. Ja, vi får se. Den där utredningen pågår ju hela tiden. Men det är också ett sånt mord som känns så enormt meningslöst och galet. Två människor på väg till jobb och skolan, en liten pojke. Alltså det är ju så fruktansvärt hela... Ja. Och apropå meningslösheter så kommer nu åtal att väckas i det här fallet. 41-åriga Lotta, kommer vi ihåg från juni då, som blev misshandlad av en man hon kände. Väldigt grovt misshandlad, togs till sjukhus och dog senare på sjukhuset där. Nu kommer då, hon hade anmält honom tidigare, en vecka tidigare innan det hände, men dragit tillbaka sin anmälan, och då la åklagaren ner fallet. Och jag tror att den diskussionen kommer komma nu, för nu väcks åtal imorgon. Och
om åklagaren hade gjort en enkel bakgrundskontroll på den här mannen, så hade man kanske känt att det inte läge. Fanns en del här. Fanns en hel del där. Han hade ju bland annat då sparkat i en T-banevakt så att han fick bestående hjärnskador. Han hade misshandlat en 30-åring så att den hamnade i koma och dog så småningom. Han var också 3 gånger dömd för misshandel mot kvinnor och kränkningar mot dem. Men hur kan det glida genom systemet? Jag begriper inte det. Det tror jag. För imorgon då har polisen presskonferens om åtalet. Och juridiskt sett, så det är klart hon drar tillbaka anmälan, så juridiskt sett tror jag att allting är korrekt. Men jag tror att det är det som blir frågan. Hur kan rättssystemet missa det här? Mm. En enkel kontroll hade väl gjort att man måste ta det här på allvar. Och polisen behöver inte lägga ner för att den som anmäler drar sig ur. Polisen kan fortsätta ändå. Mm. Du har pratat med anhörig till... Just det, jag pratade med hennes syster häromdagen. Hon tycker ju då att det är skönt att det här åtalet kommer nu, att det blir ändå någon slags avslut på det här. Men samtidigt hör jag då under samtalets gång, som slutar med att hon orkar inte vara med här, att allting rivs upp igen för henne. Mm. Det förstår man verkligen. Men hon kommer ändå följa rättegången på plats. Och det kommer vi också göra naturligtvis. Ja. Mm. Och så tar vi oss till Eslöv. Där har det brunnit rätt mycket nu i början av hösten. Här är 10-tal bränder. Har det varit på olika ställen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, och så den 10:e så sent som i söndags kväll. Mm. Och det har alltid varit då ödehus eller skjul som har brunnit. Så det är inga människor som har kommit till skada. Nu kanske de här är på väg att klaras upp. Därför polisen har då förhört 3 stycken personer. En 19-årig kvinna och 2 yngre män. De greps i fredags. De släpptes senare visserligen, men är fortfarande misstänkta. Så det här kanske är på väg att klaras upp. De är misstänkta för en av bränderna. Men en 19-åring och 2 ännu yngre? Ja. När det är så här många bränder, då går ju tankarna direkt till att det skulle kunna handla om en pyroman. Om en pyroman. Och det beskrivs ju alltid som en pyromandåd. Ja. Vilket är väldigt sällan är, för att pyromani är inte så vanligt som man tror. Vi har med oss Eva-Marie Laurén som är rättspsykiatriker på telefonen. Och Eva-Marie, det här med... pyromani, hur vanligt är det egentligen? Det är oerhört ovanligt med äkta pyromani, och det är ju heller ingenting som man söker för inom sjukvården, utan när man kommer som pyroman till rättsväsendet eller till rättspsykiatrisk undersökning, då har det ju hänt ofta flera bränder. Mm. Och en äkta pyroman, det är en sån person som är väldigt, väldigt fascinerad av eld, som har en speciell upphetsning inför det här året. Anlägga bränder, en väldigt spänningskänsla, och det är ungefär lustkänsla som nästan har lite sexuell karaktär. Mm. Och då anlägger man ju bränder bara för att få det här utloppet, för att få den här njutningen. Ofta finns man i närheten av branden för att, och kanske till och med delta i släckningsarbetet. Det är liksom en onaturlig sjuklig fascination för allt som har med bränder och eld att göra. Om man då inte upptäcker den här pyromanen utan det fortsätter, hur ser utvecklingen ut? Blir det värre bränder, eller vad händer med en människa som inte åker fast? Det behöver inte alls bli värre bränder. Det är ju sällan så att en pyroman ger sig på bostadshus. Det är klart de kan göra, men ofta är det ju fråga om att man sätter eld på kyrkor eller lader eller ställen där det inte finns och särskilt mycket folk i alla fall. Mm. Hur behandlar man en sån här människa? Går det att behandla? Det är jättesvårt behandlat. Det handlar ju om att försöka få kontroll över sina impulser. Så man provar ju med psykoterapeutisk behandling, och ibland kan man ju också prova läkemedel ifall det finns väldigt mycket tvångsmässighet till exempel i beteendet. Mm. Men man ska komma ihåg att när en pyroman anlägger bränder, då handlar det aldrig om att man är ute efter att dölja något annat brott eller att man vill ha någon ekonomisk vinning, utan det är helt och hållet de här inre drivkrafterna som styr. Mm. Och det vanliga annars när det gäller eldsanläggelse, det är ju att man är ute efter någonting. Och när det är ungdomar, då är det ju ofta fråga om ungdomar med andra beteendeproblem. Mm. Och som gör det här som ett led i annan kriminalitet. Att man har en lite annan fascination för eld, men det handlar inte om pyromani. Mm. Okej. Okay. Tack så mycket för att vi fick ringa. Och det sista hon säger här, det talar vi för det då i det här fallet, eftersom det är 3 stycken ungdomar. Och de är kända av polisen sedan tidigare, så att det är inte första gången som polisen har haft med dem att göra. Får se om vi får se en upplösning av det här. Mm. Tack så mycket, Hasse. Vi ska byta ämne. Ja.